Det är de där flyktingarna. Jag tycker att det är obehagligt att de ska bo bara ute i skogen. Vem vet vad de har gjort? دير بالك لا تضيع. حط نفسي انه ما اتركه ابدا. ما راح حدا يفوتني غيري. Don't be afraid. My name is Mua. What's your name? منير.